Britt Rinnan, välkommen. Tack. Vad härligt att du är här. Du har ju en speciell bakgrund och du har lite speciella intresseområden, bland annat hälsa då. Det är det vi ska prata om idag. Ja, det ska vi göra. Hälsa för äldre. Ja. Ja. Men Britt Rinnan, vem är det? Ja, jag är pensionär sedan 13 år tillbaka och jag har varit yrkesverksam inom psykiatrin i hela mitt vuxna liv. Jag började när jag var 18 och jobbade inom psykiatrin till jag gick i pension. Spännande. Ja, jätteroligt jobb, fantastiskt lärorikt jobb. Och jag har mött många, många fantastiska människor. Och vore jag ung skulle jag välja samma. Du skulle välja samma yrke igen. Jajamän, det skulle jag göra. Det här med att jobba med människor, det är någonting som du har trivs med. Ja, Ja. jag brinner för, fortfarande brinner jag för psykiatrin och läser allt som finns att läsa och har lust att lägga mig i allting. Ja, men det händer ju mycket på olika områden Ja. också, så att ibland är det bra grejer och ibland är det inte så bra grejer, Ja, så men är det. så är det ju, så det är så det fungerar allting. Ibland är det bra, ibland mindre bra. Så att din bakgrund är alltså inom psykiatrin, och då har Ja. du ju jobbat med hälsofrågor i stort sett hela ditt liv då. Ja, och det är ju också en viktig hälsa som man kanske inte lägger in i det här hälsoperspektivet. Man glömmer ofta det. Den mentala hälsan. Ja, Ja, det vi kommer glömmer gå man in lite på ofta. det sen. Men ditt intresse för just hälsofrågor, hur börjar det? Ja, egentligen har jag väl varit intresserad av hälsa hela livet, det här att man ska försöka röra på sig och man ska ja, må bra. Men jag har inte varit så särskilt bra på det där att sköta min hälsa. Jag äter för mycket och jag har fått gå till Viktväktarna med jämna mellanrum och så har det gått bra ett tag och så åker man dit igen och äter för mycket och rör sig för lite. Så har jag hållit på och det tror jag det är många med mig som har gjort likadant. Det är nog ganska vanligt skulle jag tro. Ja, jag tror det också. Men så fick jag ju högt blodtryck och så fick jag hjärtflimmer och måste äta mediciner. Och jag vet inte hur många sorter jag har fått bytt för att jag är överkänslig mot medicin helt enkelt. Men just att du själv fick den här, ska vi säga, diagnosen, eller vad vi ska kalla för, att Ja. du hamnade där, att du själv behövde medicin, det gjorde också att ditt intresse för hälsa ökade, så att säga. Ja, och att jag förväntade mig inte att någon annan skulle fixa det, för läkemedel var ju inte riktigt min grej. Så jag tänkte, vad kan jag göra? Och då tänkte jag, ja, man kanske ska lyssna på det som kan tilltala mig. Jag har aldrig varit så där att jag har vilja leva efter pekpinnar eller så, utan jag vill känna att det ska passa precis mig. Och det här med att promenera, det blev min grej kan man Det passar säga. Ja, dig. det passar mig. Ja. För jag tycker om att vara ute i naturen. Hur mycket promenerar du då? Ja, ifrån början så ja, gick jag ju ganska. Jag har haft hund Ja, och just det det. hör till saken att det har varit väldigt, väldigt bra. För då blev det att ja, man fick promenera oavsett väder. Hur mycket den blåste, hur mycket den snöade eller regnade så var man ju tvungen att gå ut. Och då blev det en vana och ett behov. Ja, just det. Så när vi inte hade hunden längre så kände jag mig sjuk om jag inte promenerade. Blev det liksom som ett behov att du måste ut och gå liksom? Ja, och det var inte något som måste som ur negativ Nej, det var ett, synvinkel, men utan vilja då? ja, det blev alltså jag kände att jag mår bättre, jag lever bättre, jag blir gladare om jag rör mig. Hur påverkar det dig liksom, om man tittar medicinskt då? Fick du äta mer Nej. medicin från början och mindre sen, eller Ja, nu hur? äter jag så lite medicin så jag äter två tabletter. Två tabletter om dagen. Ja. Och du härrör det här till att din motion och det här har gjort. Absolut, absolut. Och jag dricker väldigt lite alkohol. Jag är inte nykterist på något vis och jag är inte emot att andra dricker. Men jag känner att nej, det här ska jag vara försiktig med. Så ett halvt glas vin. Och snaps det tar jag när det är jul och påsk och midsommar och så till sillen. Så jag är ingen sån där absolutist och som har emot det. Men jag ska vara rädd om mig, tänker jag. Ja, precis. Det är ju så det här då. När du har pratat om det här så
Du säger att du promenerar, men innan vi går in på promenaderna där och så pratar du någonting om att WHO, ja. Världshälsoorganisationen som det betyder, ja. Har en definition på hälsa. Ja. Du ska läsa upp den för mig. Ja, jag ska läsa upp den, för den här tycker jag är väldigt bra. Och WHOs definition låter så här: hälsa är ett tillstånd av fullständigt fysiskt, psykiskt och socialt välbefinnande och inte bara frånvaro av sjukdom och svaghet. Och det här tycker jag är så himla bra, att man tänker på det här med sociala välbefinnandet, att det inte bara det här kroppen utan det är hela människan. Mm. Och då kommer det här mentala hälsan in också. Ja, och den, om jag förstod det där hela rätt också, så handlar det väldigt mycket om de sociala, ja, utan att sociala, ja, kontakterna. Ja. Socialt välbefinnande. Ja, precis. Så man måste att väga in det här med sociala kontakter. Det är väldigt, väldigt viktigt för en människas mående. Mm. Men alla de som bor ensamma idag då, hur ser du på det där? Det är många idag ensamhushåll och sådär då. Ja. Jag tycker, idag tror jag nog att alla människor kommer att tänka på det här med välbefinnande ur ett hälsoperspektiv på ett helt annat sätt. För vi har fått dragit lite lärdomar av den här pandemin. Mm. För nu har så många människor suttit isolerade. Och äldre i synnerhet, för vi fick ju order liksom att vi ska vara väldigt försiktiga och inte möta barn och barn och ingenting sådär. Så vi har blivit väldigt socialt isolerade. Och vi läser ju statistik i tidningen någon gång då att den psykiska ohälsan har ökat. Och jag tror att det har med den här isoleringen att göra. Vi måste träffa andra människor och utbyta livserfarenheter, prata, skratta och ha roligt för att kunna må bra. Så att just det här med att man sitter ensam hemma i en lägenhet till exempel, det behöver inte bero bara på pandemin, utan det kan ju ha andra sociala faktorer som ligger bakom det. Men just den här ensamheten, det är inte bra för hälsan. Nej, det är inte bra för hälsan. Och ju mer man isolerar, för många äldre människor tänker, nej, jag är för gammal för att göra saker. Ja, just det. Att man, nej, men jag är för gammal, jag kan inte göra det och jag kan inte göra det. Och det stämmer inte faktiskt. För att man är inte äldre än vad man känner sig. Det är så. Ja, så är det. Och då vill jag slå ett sak för, jag har på ABF har jag fått en massa broschyrer. Ja, just det. Om just olika det. Saker. Och jag har hittat en som passar mig väldigt. Och jag tycker att alla människor ska göra sina val. För tycker man inte att det är roligt, då gör man inte. Då blir det inte av. Då känner man som ett tvång. Oh, ska jag göra det där? Och varför lovar jag det där? Och så där tänker man. Men här fanns det. Och det finns inte en enda pekpinne i den här broschyren. Inte en enda pekpinne. Utan allting är så där lustfyllt. Jag skulle kunna gå med i allting här och tycka att det vore jätteroligt. Men jag har valt någonting som jag ska sätta igång med så fort det öppnar igen. Och det är hiphop för pensionärer. Ja, men vad roligt. Jag längtar efter att få börja. Och gud vad det ska bli spännande. Det är ju rörelser till musik och, ja, visst. Och sådär. Och kan det bli roligare? Nej, men musik och ja, rörelse tillsammans. Allting med musik. Och så liksom inte att det är några regler för sådär. Utan jag tror att det handlar om fri rörelse till musik. Mm, precis. Och sen kan man lära sig vissa knep där förstås. Absolut. Och det är ju roligt att du har valt just den där träffen, projektet som vi har på ABF då. Och att du tycker att det verkar spännande. Ja, ja, men just det här med, jag tycker inte om när det är som om man går på kurs eller man ska, ja, det blir måsten kring det hela om man ska prestera. Mm. Prestera, det har jag gjort nog i mitt liv. Jag vill bara njuta nu och ha roligt och göra bara sånt som jag känner att det är kul, så jag får livslust. Det ska vara lustfyllt helt enkelt. Ja, absolut. Mm. Det är det. Så den här var jättebra, den rekommenderar jag verkligen. Tackar. Och jag menar, det är många fler saker här som man kan välja. Så gå och få den här och läs den. Mm. Något annat
som också är väldigt viktigt och som man bör tänka på för hälsan när man blir lite äldre, det är maten. Ja. Hur tänker du kring mat och hälsa? Ja, det är också någonting som jag älskar, god mat. Och jag tycker om att äta, men jag har, det är också någonting som man vänjer sig vid. Jag har gärna tagit mackor. Mm. Och jag har varit, åh gud, mackor. Åh. Jag har valt bort, om jag hade fått valt mellan en god tårta eller en macka, så hade jag valt mackan. Och jag, men man lär sig till slut att vara försiktig med saker och ting. Och man vänjer sig, det är det som är det lustiga. Nu äter jag en hårdbrödmacka på morgon, en husmans. Mm. Det äter jag på morgon. Mm. Det är enda smörgås jag äter på hela dagen. Mm. Hur är det då med, man ska tänka på kött eller man ska tänka fisk. Hur ska man tänka liksom i de banorna när man blir... Ja, utifrån mitt sätt att tänka så tycker jag att man ska inte bry sig om. Nu ska man inte äta rött kött och man ska inte äta det och man ska inte... Skit i det, ät lagomt av allting som... Och känner man själv att man mår dåligt av någonting, då äter man ju inte det. Men jag tror att det här med olika skolor i det och det, ha din egen skola, så tänker jag. Och känna efter själv vad din kropp tål. Men man behöver ju inte vräka i sig. Man kan ju äta måttligt. Det låter som att man ska tänka själv, känna efter själv, och det som är lustfyllt för dig, det är det du ska hålla på med. Precis så är det. Är det det som skapar hälsa? Absolut är det det. Mm. Du har också lite övningar som du föreslår lite grann, och vi ska ta och titta på dem, och det gör vi nu. Ja, då gör vi det. Ja, jag tänkte jag skulle visa några övningar som jag gör på min gymnastik. Och det här är en balansövning som är väldigt bra att göra. Och det är att man tänker sig att man har en linje som man följer. Och här är det ju jättebra, för det är ju mellan bräderna i golvet. Men annars kan man lägga ut ett snöre eller någonting på golvet som man ska balansera på. Så nu går jag här framåt. Bara sakta och steg för steg så där, för att träna balansen. Och det är bra om man har ett siktmärke långt bort. Och det är inte så lätt, men det är nyttigt. Det här är min stegräknare. Många har det på klockan och så, men jag har inte sådana finesser, utan jag har bara en sån här. Och då sätter jag fast den i byxlinningen så där, och slår på den när jag är ute och går. Och så räknar jag mina steg. Och det här blir någon som tävling med sig själv också när man använder den här. För från början kanske man går 5000 steg och tycker att man, oj, jag har gått 5000 steg. Och så ökar man på 100 steg i sänder. Så rätt vad det är så är man uppe i de där 10 000 som ska anses vara nyttigt. Den är jättebra. Och så har jag en annan grej här också som jag ska visa. Det var en sån där boll som man egentligen ska boxa på. Men jag har hittat ett annat användningsområde som för mig är väldigt bra. Jag har ju lite åt lederna. Och då trycker jag på den här bollen så här. För att inte stelna alldeles. Det är jättebra. Det är bättre än att boxa på den i alla fall. Ja, det här är en pilatesboll och den kan man göra många olika övningar med som har med balans och med styrka att göra. Nu ska jag visa en övning som är bra för lederna och för sätesmusklerna och knäna och så. Och då sätter man den här pilatesbollen bakom ryggen mot en vägg. Och så glider man ner så där, och då får man hjälp av bollen att glida ner. Och då stärker man alla muskler i baken och bakbenet. Och sen tycker jag att det här är jätteskön. För att det är som massage för ryggen på samma gång. Så jag kan stå så här hur länge som helst, för jag tycker det är så skön.
Och man böjer på knäna och man reser sig upp utan att ta emot sig i någonting, utan man får hjälp av bollen. Så det här är en bra övning. Och då kan man välja hur djupt ner man kan gå. För det känns i knäna. Nu ska jag visa en annan övning som stärker muskulaturen, och det är det här att sätta sig på en stol utan att behöva ha stöd. Att man stärker muskulaturen så man kan sätta sig som rakt upp och ner bara. Och det är en enkel övning som man kan göra hemma vid köksbordet. Men då får man inte hålla sig i bordet, utan man ska hålla i armarna så här, så att man inte tar gratis hjälp. Och det kan ta lite tid innan man har tränat upp musklerna, men fast man blir äldre så går det att träna musklerna. Och det går att behålla det man har så det inte försämras. Ja, Britt, med det vill jag ju då tacka dig för att du kom till ABF och gav din syn på det här med hälsa och man ska tänka på när man blir lite äldre och sådär. Och tack för övningarna som du har visat oss. Tack ska du ha. Tack själv.